Den 14 oktober har också Bianca Ingrosso premiär för sin egen talkshow Bianca på Kanal 5 och Discovery. Inför sin premiär intervjuades TV-stjärnan av Aftonbladet om sina känslor kring att ge sig på sin nya roll som programledare. I samma intervju fick Ingrosso dessutom frågan om hon tror att hennes talkshow kommer bli bättre än sin konkurrent Carina Bergfeldt. Men att Bianca just fick fråga om sin konkurrent fick Carina att reagera. På sin Instagram visar hon upp en skärmdump från intervjun där man får se just frågan kring Carina till Bianca och stjärnans svar. I ett långt inlägg skriver SVT-profilen besviket hur hon hade önskat att Bianca inte skulle behövt få en sådan fråga. Under kategorin saker man aldrig skulle säga till en man handlar dagens kapitel om att kvinnor alltid måste ställas mot varandra. Tror ni att David Hellenius fick frågan, är du bättre än Robin Paulsson? Tror ni att Robin fick frågan om han var bättre än Christian Luk? Tror ni Christian får frågan om han är bättre än Skavlan? Nej. Män ses som individer. Kvinnor ses som kvinnor och således måste man ställas mot varandra, skriver hon. Carina passar även på att hylla Bianca för hennes svar, även om hon är ledsen över att ens frågan ställdes. Som alltid så hanterar Bianca en dum fråga like a pro. Men jag blir så trött på att kvinnor alltid ska verka som om vi har någon jäkla kattfitt. Bergfeldt fortsätter inlägget med att hylla en annan programledare som är en av hennes stora förebilder. När jag började med min talkshow var det första gången på många år en kvinna ledde en sådan. Sedan kom Tilde Don Paula Eby som är svinduktig. Och nu kommer Bianca som är helskön. Jag tycker båda är superkompetenta och gör sin grej formidabelt. Kvinnor ska lyfta varandra, inte sänka varandra. Och det är än mer beklagligt att det var en kvinna som ställde frågan. Vi slåss tillräckligt mot en fortfarande mansdominerad värld, som det är. Vi behöver inte bygga på det själva. I kommentarsfältet får Carina stöd från Tilde som skickar hjärtan, samt Sanna Nilsen och Soraya Lavasani. Bianca själv svarar med flera hjärtan till Carina och berättade senare på sin Instagram-story hur mycket hon uppskattade Bergfeldts uttalande. Thank you.